struktur, grammatik och 23 verb. Vi skrev 2 återberättande texter. Titta här, lyssna, läs, uttala. Här får du 2 återberättande texter. Först några verb i presens och preteritum. Är, var, åker, åkte, avgår, avgick, landar, landade, umgås, umgicks, promenerar, promenerade, äter, åt, pratar, pratade, skrattar, skrattade, träffar, träffade, flyger, flög, saknar, saknade, kramas, kramades, tar, tog. Resan till Italien. Det var tisdagen den 7 september 2021. Det var jättefint väder. Jag åkte till Italien. Först åkte jag bil till Västerås flygplats. Klockan 15 avgick mitt flyg. Efter 2 timmar landade jag i Rom. Sedan tog jag bussen till Roms centrum. Där träffade jag min mamma. Vi kramades. Här ser vi rubriken på texten. Vi ser en inledning. I inledningen ser vi datum för händelsen. Vi ser första stycket där vi börjar med tiden först. Information i första stycket. Vi ser andra stycket med tidsordet sedan. Men ännu mer information om resan till Italien. Och vi ser många verb i preteritum. Var, var, åkte, åkte, avgick, landade, tog, träffade, kramades. Och när en mening börjar med tid så kommer verbet efter och subjektet efter verbet. Titta här. Här är en vanlig mening med subjekt först, subjekt, verb och tid. Subjekt, verb, subjekt, verb. Men här kommer tiden först. Och då kommer verbet före subjektet. Tid, verb, subjekt. Och här också är tiden först. Och verb sen. Och subjekt. Tid, verb, subjekt. Också här tiden först. Verb, subjekt. Tid, verb, subjekt. Här är det plats, men det är samma sak med plats. Där är plats. Plats, verb, subjekt. Och här är subjektet först. Ingen tid, bara rak ordföljd. Subjekt, verb. Här är det omvänd ordföljd.
Därefter umgicks jag med min mamma en vecka. Vi promenerade, åt på olika restauranger, pratade, skrattade och träffade min moster. Efter en vecka flög jag hem igen. Det var en fantastisk resa. Jag saknar min mamma. En glad tjej. Så här har vi fortsatt ett stycke med information om resan. Här har vi ett stycke till. Och här har vi en avslutning med en liten känsla, en åsikt, vad jag tyckte. Det passar i den här texten. Och en signatur i slutet. Och vi har också många verb i preteritum. Umgicks, promenerade, åt, pratade, skrattade, träffade, flög, var. Och här kommer ett verb i presens. Eftersom det är också nu. En glad tjej, hon saknar sin mamma nu också. Och vi har tiden först. Tid, verb, subjekt. Här har vi subjekt, verb. Rak ordföljd, omvänd ordföljd. Tid, verb, subjekt. Subjekt, verb. Rak ordföljd, omvänd ordföljd. Subjekt, verb, är rak ordföljd. Och här har vi signaturen, en glad tjej. Det var en återberättande text med rubrik, information i olika stycken, en inledning allra först, avslutning och signatur. Och de flesta verben i preteritum, återberättande text. Här kommer flera verb i presens och preteritum. Kommer, kom. Ligger, låg. Föder, födde. Känner, kände. Behöver, behövde. Lär sig, lärde sig. Börjar, började. Lär känna, lärde känna. Blir, blev. Första 100 dagarna i Sverige. Det var den 17 september 2017. Jag flög från Turkiet till Stockholm. Jag landade på Arlanda. Det var lite kallt och snöigt. Jag flög till Sverige eftersom min man var i Sverige. Våra två barn kom med mig. Först åkte jag till Eskilstuna till min mans lägenhet. Den låg i Slagsta. Så här har vi andra exemplet på återberättande text med rubriken Första 100 dagarna i Sverige. Vi har en ganska lång inledning som berättar vad texten ska handla om. Och sen har vi ett litet stycke med information om de första 100 dagarna i Sverige. Och vi har många verb i preteritum. Var, flög, landade, var, flög, var, kom, åkte och låg. Och i första stycket så har vi rak ordföljd. Vi har subjekt och verb,
subjekt och verb. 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 Men i nästa stycke så har vi omvänd ordföljd. När tiden är först och sen verb och subjekt. I den här meningen. Men här är det återigen rak ordföljd. Subjekt och verb. Sedan träffade jag min mans släkt. Jag var gravid och födde vårt första barn efter en månad. Därefter kände jag att det var svårt med svenska. Jag behövde hjälp med att lära mig språket. Till sist började jag SFI. Det var roligt att lära känna nya kompisar. Jag blev bättre och bättre på svenska. Jag kände mig glad när jag lärde mig svenska. En kämpande SFI-student. Så här har vi fortsatt information om händelsen första 100 dagarna i Sverige. Information i olika stycken. Och här har vi en avslutning, en känsla. Passar också i den här texten. Där kan man stänga dörren till texten. Och sen en signatur. Och vi har många verb i preteritum. Träffade, var, födde, kände, var, behövde, började, var, blev, kände mig, lärde mig. De flesta verben är i preteritum, i en återberättande text. Och tittar vi på ordföljd, grammatik, så ser vi att här har vi omvänd ordföljd, tiden först, verb, subjekt. Här är det rak ordföljd, subjekt först och verb. Här har vi tid först. Verb, subjekt. Subjekt och verb i den här bisatsen. Rak ordföljd. Subjekt och verb. Rak ordföljd. Tiden först. Verb, subjekt. Omvänd ordföljd. Subjekt och verb. Rak ordföljd. Subjekt och verb. Rak ordföljd. Subjekt och verb, rak ordföljd. Subjekt och verb, rak ordföljd.